Sommaren, ja, uppgiften 1381. Sommaren 2011 bildade Tubbe och Anna genom USA. Inför resan växlade de till sig lite dollar. Växlingskontoret tog en avgift. Anna fick 100 dollar för 4700 kronor och Tobbe fick 520 dollar för 3500 kronor. Vi skulle beskriva ett linjärt samband mellan valutorna dollar och kronor. Det här är lite svårt att se vad är x, vad är y. Men ett tips är att ni ska tänka på vad ni kan kontrollera. Eller vad Tobbe och Anna kan kontrollera. Du kan kontrollera hur mycket de växlar. Den här. Så det betyder, det är den som ni kan kontrollera, oftast använder vi som x. Den som kommer efter när ni har växlat, så kan man använda som y. Därför att hur mycket kostar en krona i dollar? Det är den som vi ska tänka, hur mycket kostar en krona i dollar? Det är den som de vill att vi ska förstå där. Så ska vi prova och titta. Vi har två punkter igen. Vi har två punkter. Vi har 4700 och 700. Och vi har 500, nej, 3500. Och 520. Så k-värde som vi skulle räkna är skillnaden mellan dessa 4700 minus 3500. Nej, ser du? Jag ska sudda bort den. Det ska vara y-värde först, inte x-värde. Så har vi 700 här. Minus 520 dividerat med 4700 minus 3500. Jag pausar och får vi här 0,15. Jag räknade innan naturligtvis i min räknare. Så m, det ska vara linjärt, så y är lika med kx plus m. Skulle vi räkna också m. Y kan vi använda den minsta, så 520 är lika med 0,15 multiplicerat med x som är 3500. Så att vi vet hur mycket växlingskontoret heter det, va? Växlingskontoret har tagit för avgift. Och den som vi får här, den minus den, därför det är positiv, så motsatsen är negativ. Så 520 minus den som vi får där är det vår m. Jag pausar igen. Och har jag räknat så skulle det vara negativ 5. Jag hoppas att ni räknar också. Ni får den här. Så har vi y är lika med. Jag gör det lite större. 0,15 kostar varje kronor i dollar. Minus. Och då tar de fast avgift som är 5 dollar då.